Stig Engström. Stämmer. Och du hördes i tingsrätten och fick du avlägga vittnesed. Ja. Och den eden gäller också här i hovrätten och den medför, som du känner till, skyldighet att lämna helt sanningsenliga och fullständiga uppgifter. Ja. Det vill säga mer än man kan stå för. Vittnesförhör med Stig Engström, det är advokaten Liljerup som börjar att ställa frågor. Tack. Ja, Stig Engström, du arbetade i Skandiahuset vid den här kvällen, va? Ja, det gjorde jag. Det har jag gjort i 22 år nu, så att det är lite mammas gata för mig. Arbetade du över den här kvällen? Ja. Familjen skulle åka till Idre och ha vintersemester veckan därpå. Och det gjorde att jag hade lovat att ha en del saker färdiga som jag inte hade färdiga, så att jag var tvungen att vara kvar en stund. När lämnade du Skandiahuset? Ja, enligt stämpelklockan så visade den 23 och 22. Och vid koll dagen därpå så visade det sig att den hade gått 60 sekunder fel, så att rätta tiden var 23 och 23. Ja, du lämnar lite andra uppgifter vid förhör om detta. 23 och 19 skulle ha stämplat ut, men rätta tiden skulle vara 23 och 20. Den tiden jag sa i tingsrätten hade jag precis då kollat upp, så det är den riktiga uppgiften. Mm. Nåväl, du stämplar ut. Kommer ut på gatan? Ja. Och kan du sen berätta med egna ord vad som händer? Ja. Och vad du gör? Jag vet att jag måste lämna mitt arbetsrum 11:15 för att hinna med sista tunnelbanetåget. Jag vet också att tunnelbanestationen vid Tunnelgatan stängs ganska tidigt på kvällen, och då måste jag ändå upp till Kungsgatan för att kunna komma ner till tunnelbanan. Och jag lämnade då 11:15 och då visste jag att jag hade ganska bråttom. Så att jag stämplar ut och säger godnatt till nattpersonalen som finns. Följer trottoaren på utsidan, och det är en ganska bred trottoar just på den sidan av Sveavägen. Och när jag hinner fram till en affischpelare som då stod utanför någonting som heter Götabanken och som heter Linders resebyrå nu. Då hör jag, jag hör egentligen bara ett skott. Första skottet tar jag som ett allmänt ljudinslag i omgivningen, medan andra skottet hör jag väldigt tydligt. Och då befinner jag mig ganska exakt 20 meter ifrån själva platsen. 20 meter från själva mordplatsen? Ja, från själva mordplatsen, ja. Ja. Men då är jag egentligen mest intresserad av hur mycket klockan har hunnit att bli, så att jag sneddar in till insidan av trottoaren. Bankkontoret var ordentligt upplyst så att jag kunde titta på hur mycket klockan var. Jaha, gör du? Du går in så att jag mot vägen? Jag sneddar in mot insidan, ja. Mm. Och sedan så ser jag att det är okej och fortsätter då i ganska snabb takt mot Kungsgatan. Och när jag då har hunnit de där 20 metrarna så är jag då på insidan av trottoaren och håller på att snubbla på en person som ligger på marken. Och då kommer jag i lite grann av bryderi hur jag ska göra. Bomma sista tunnelbanetåget eller stanna kvar och hjälpa till. Ja, och du bestämde dig för att? Ja, jag ser mig omkring och försöker se om det är någon som tar något initiativ. Och när jag inte ser det så försöker jag att stanna kvar och hjälpa till. Ja. Innan dess tittar du, eller i det sammanhanget, tittar du åt vänster tunnelbanan in? Ja, jag ser då den här damen som ligger böjd över personen på marken. Och jag vet att eftersom hon då var väldigt orolig och rörde sig fram och tillbaka, så tänkte jag att om det kommer en polis är det bäst att någon
kan svara på frågor. Så att jag frågade då den personen som jag inte visste vem det var, men som visade sig vara Lisbeth Palme. Jag frågade henne åt vilket håll sprang han. För det var den frågan jag trodde skulle komma. Och hon pekade mot Tunnelgatan. Och sedan så frågade jag henne hur var han klädd. Och då dröjer hon ett par tre sekunder och så säger hon mörkblå täckjacka. Och sen tillägger hon, förresten så har de skjutit mig också. Använde uttrycket dom. Ja, hon använde uttrycket dom. Hur uppträdde fru Palme vid det här tillfället? Ja, hon sysselsatte sig egentligen mest med att vädja efter hjälp. Och bad om att en ambulans skulle komma så fort som möjligt. Så hon rörde sig lite fram och tillbaka och därför undrade jag hur farligt det var egentligen med det där skjutandet på henne, eftersom jag inte kunde se att hon hade några som helst besvär att röra sig. Men hennes uppträdande i övrigt? Ja, allting är ju relativt. Hon verkade efter omständigheterna behärskad. Men hon rörde sig fram och tillbaka hela tiden. Du sa i tingsrätten när det hördes att hon verkade lite virrig och flaxig. Ja, det är ungefär så jag menar. Är det rätt uttryck? Ja. Men hon var inte, det jag menar också är att hon var inte hysterisk och skrek och så, men hon rörde sig mycket fram och tillbaka. Det finns andra personer som har sagt att hon skrek, men det har du inte upptäckt. Nej, det har jag aldrig gjort. Tittade du in i den här gränden? Ja, när hon pekade så tittade jag bort mot tunneln. Och då på den tiden så fanns det byggbaracker, ganska många, två på längden och tre på höjden. Och det gjorde att belysningen längst bort på Tunnelgatan, den kunde inte hänga kvar för barackerna var högre upp än vad lamporna tillät. Det kom ett svagt ljus bakifrån, ifrån de där runda pelarna med ljusglober på som är uppför trappan. Det fanns en liten svag belysning ifrån sidan. När jag tittar då bort så får jag på vänster sida se en person som står alldeles blickstilla. Och det gjorde mig lite rädd. Jag tänkte möjligtvis att det var den personen som hade ett skjutvapen. Och därför la jag väldigt noga märke till hur han såg ut. Det vill säga jag kunde inte se hur ansiktet såg ut, men kläderna och kroppskonstitutionen. Och jag var sedan på förhör hos kriminalen där man visade bilder. Och vissa saker kom man ihåg väldigt väl, vissa saker inte. Och när jag fick då tillfälle att se, vi var då ombedda att ha samma kläder på oss som vi hade haft då den natten. Då kände jag genast igen personen och sa att jag är så säker jag kan bli på att den personen stod till vänster. Efteråt var jag lite nyfiken och frågade kriminalkonstapeln vem det var jag hade pekat ut med sån stor säkerhet. Och då sa han, du pekade faktiskt ut vittnet Lars. Jaha. Jag kanske visa foto där. Sida 548. 3-2. 548. Ja. Där är Lars Jeppsson. Ja. Och man uppger att han var klädd precis på samma tillfälle motklädd. Ja. Som jag sa, i tingsrätten så hade han en väldigt bullig överdel och väldigt smala ben, om du kommer ihåg att jag sa det. Mm. Och det stämmer ju väldigt bra med den bilden. Så du känner dig rätt övertygad om att det var den personen, ja, som du har sett? Ja. Särskilt benen var väldigt smala. Och var någonstans befann sig då den här personen du såg där borta? Till vänster om barackerna då sett ifrån motplatsen på den vita trottoaren på Luntmakargatan.
Och där stod han under en tid av ungefär 10 sekunder som jag uppskattade. Men i och med att jag kände en hotfull stämning så tyckte jag att det var väldigt långa sekunder, men det bör ha varit ungefär så länge. Sen tittade jag ner och så tittade jag upp igen och då var den här figuren borta. Och belysningen där du såg den här personen som tydligen var Lars? Ja, den var mycket dålig. Det var mest bakifrån, den belysningen är inte särskilt stark. Det kom en svag belysning ifrån vänster. Jag tror jag ska visa dig ett foto här. Det är i aktbolag 117, det där gula. Sidan 10. I foto 3, det är ett foto som polisen har tagit här på kvällstid i anslutning till motkvällen nästa dag. När du tittar på foto 3 här, sidan 10. Tycker du att det stämmer med din minnesbild, siktförhållandena in i gränden härifrån så är det? Ja, för det första så är det ju alldeles svart mot det här gula kulturhuset som står bakom. Det är faktiskt ett gult hus som står bakom. Du pekar nu? Jag pekar här på det svarta. Ja, till vänster om... Och till vänster om där. Där såg jag... Bodarna? Ja. Och det kommer alltså en svag belysning ifrån sidan och det kommer en svag... Du pekar en svag belysning ifrån Dekorima? Nej, ifrån baksidan på Skandiahuset. Ja, baksidan på Skandiahuset. Ja. Den här... jag upplevde belysningen kanske mer dramatisk då, att det var ljusare här. Men inte, det var inte fullt så kolsvart. Den här, det, man kan ju kopiera fotografier på lite olika sätt. Längst in där mot Lundfakagatan var inte kolsvart. Nej. Men det var mörkt och skumt, så har jag fattat det. Ja, det var mörkt och skumt. Men, och det är väl en 45-50 meter dit bort. Men det var ju tillräckligt för att jag med hjälp av siluetter och så vidare, kroppskonstitution, skulle kunna känna igen personen. Mm. Din egen klädsel vid tillfället? Jag var klädd. Ja, jag hade en knälång svart rock. Jag hade en keps som var svart och gråspräcklig. Jag hade min handlosväska. Och så hade jag de här glasögonen, tunna glasögonen på mig. Ja, de här iakttagelserna, du ser en man där borta inne i gränden vid ungefär vid Lundsmockagatan. Hur kan du försöka bedöma tidslängden från det att du har kommit fram till Makarna Palme som du ser den här personen, siluetten, borta vid Lundsmockagatan? Det bör vara en 10 eller 15 sekunder. Det beror ju på att jag först stannade till och funderade en kort stund hur jag skulle göra. Och dels så bytte jag några ord med Lisbeth Palme. Och var du den första som kom fram till Makarna Palme eller var det någon annan person där? Jag var ju så koncentrerad på att hinna till min tunnelbana så att mitt dilemma var inte om jag var först på platsen eller inte, utan vad skulle jag ta mig till. Det fanns folk lite här och lite där och det var trafik på gatan. Och det var inte det första jag tänkte på, om jag var först på platsen eller inte. Men om man tänker sig att från det att jag hörde andra skottet så tar 20 meter, om man går i snabb takt, lite drygt 6 sekunder.
och sen så var jag tvungen att ta fram klockan under kavaj och ytterrock. Ungefär den tidsperioden. Plus en 10 sekunder drygt. Kanske 15. Hur var det med folk i övrigt vid brottsplatsen? Ja, det var ungefär som man tänker sig efter biodags. Det vill säga folk som promenerar åt olika håll. Så det fanns folk som rörde på sig. På trottoaren här vid motplatsen? Ja. Det var inte tomt med folk när du promenerade framåt här mot... Nej, jag passerade människor. Jag sprang ganska fort, eller gick fort. Och det fanns folk bakom mig och framför mig. Och på andra sidan, Sveavägen. Ja, jag tänker på den här sidan där du bor. Ja. Jo, jag uppfattade att det fanns folk som rörde på sig lite här och där. Och du mötte också folk som mötte dig? Ja, jag var väl den som rörde mig snabbast då med anledning av att jag hade bråttom. Så jag sprang väl om en del också. Ja, du märker till något ungdomsgäng på en 5-6 personer som kommer att passera emot dig? Menar du då första biten? Ja, överhuvudtaget när du närmar dig Tunnelgatan. Inte om du säger 5-6 personer. Eller har du märke till någon person som stod i närheten av hörnan här vid Dekorima eller Dekorimas ingång? Inte som jag kommer ihåg. Någon person i blå täckjacka? Jag la nog inte särskilt mycket märke till detaljer just vid det tillfället eftersom jag var så pass inriktad på att ta mig fort fram. Jag frågar, när du väl har kommit fram och stannat upp, sett vad som har inträffat. Ja. Har du en minnesbild av vilka personer kan ha sett just där då? Och som är på samma plats där du då stannar? Ja, först så ser jag ju personen på marken. Oh. Sen ser jag kvinnan som är lutad över. Och efter det att jag har funderat en kort stund så ser jag en ung flicka och en ung grabb. Var? Alldeles intill. Vad gör de? Ja, vi hjälps åt med någonting som jag kallar för framstupa sidoläge. Ja. Är det övrigt några personer just då på platsen omedelbart? Nej, inte just då. Ser du några bilar omedelbart här? Ja, jag ser en vit taxibil som har stannat alldeles intill trottoarkanten. En person som har höger dörr öppen och håller i någonting som kan tänkas vara en mikrofon. Och det var en vit taxibil så det var väldigt iögonfallande. Ljuset föll väldigt starkt på den vita bilen. Är det de personer? Det är de första jag klippar med den tidpunkten på den. Ja, det är det. Ja. Åklagaren? Gjorde du själv någon utflykt där in på Tunnelgatan den här kvällen? Ja. När det hade kommit en polispiké till platsen så står jag med ryggen vänd åt dem men hör hur de kommer springandes på trottoaren. Och någon ropar åt vilket håll och då reser jag mig upp och sträcker ut hela handen för att det skulle synas och så ropar jag åt det hållet och så pekar jag mot tunneln. Och när då poliserna springer vidare, ungefär när de har hunnit fram då till Lundmakargatan, 45-50 meter, så blir jag väldigt förtretad på mig själv att jag hade glömt att säga mörk och täckjacka. Jag hade ju ändå frågat om det, just med den anledningen. Och så mästare på 100 meter så tänkte jag pröva hur fort det gick att springa på äldre dagar och satt iväg efter. Och hur lång tid tog det? Jag brydde mig inte om just det då.
Men när jag kommer bort till Luntmakargatan så ser jag inte någon enda person. Och då går jag tillbaka. När jag kommer tillbaka så har ambulansen kommit. Men då har de redan hunnit att placera in Olof Palme i ambulansen och kvar ligger en blodpöl och en oanvänd slemsug. En oanvänd? Förlåt? En oanvänd? Slemsug. Sug. Mm. Jaha. Du sa att du pratade med Lisbeth Palme och frågade någonting om gärningsmannens signalement. Ja. Vad svarade hon då så? Ja, hon tvekade en liten kort stund, så där en 2-3 sekunder. Mm. Och sen säger hon mörkt och täckjacka. Det innebär att hon förstod vad det såg om eller? Ja, det gjorde hon. Mm. Ja. Du har uttryckt det i förundersökningen någon gång som att hon var behärskat chockad. Det är något som du tror på idag också. Ja, efter omständigheterna så tyckte jag att det gick att prata med henne. Mm. Hon var inte hysterisk. Hon ropade inte och skrek, ingenting sådant. Sen när det gäller tiden som du stämplade ut, då sa du vid tingsrätten att stämpelklockan visade på 23.20, men att det visade sig att det gick lite fel och att det betyder att du har stämplat ut 23.21. Då är det den uppgiften som är rätt och inte den jag sa nu. Nej, för du sa också att du hade kontrollerat den. Då har jag kollat det samma dag, ja. Så det är 23.21 du stämplar ut? Ja, riktigt. Tack, då ringer. Då har du avslutat. Har du några anspråk på ersättning för att du har kommit hit? Behövs inte. Inte. Och tacka för att du har kommit. Tack så mycket.